Ja, då ska vi alltså göra min absoluta favorit när det gäller julgodis. Och det är det som jag kallar för kanske mandelmassebröd eller nougatbröd eller något liknande. Det blir liksom som en liten, vad ska jag säga, en korv fast med nougat och mandelmassa i. Så man tar själva kärnan är alltså nougat och sen så klär man in det med mandelmassa. Och sen så doppar vi allting i choklad. Och så kommer det bli en korv som man liksom kan skära bitar av. Det kommer smaka fantastiskt. Så att vi kör igång direkt. Här är redan någon som har varit framme här och ätit lite. Jag vet inte hur det kan ha varit. Vi skär en bit sådär. Det är lagom. Och sen ska vi då klä in den här liksom med mandelmassa. Jag har en lagom bit här. Det kan man ju så att säga experimentera lite med proportioner och sådär. Jag tycker att det är ganska lagom med en halv sån här 200 gram, det vill säga 100 gram mandelmassa. Och så kanske det tog, ja, kan det ha varit en gånger 2 cm nougat. Det är väl liksom en liten beklädnad åt nougat på gatan här. Som vi lägger i där. Och klär in lite snyggt. Så här. Och då vill man ju förstås få det så jämnt som möjligt. Jag tycker att det är gott om varje bit smakar likadant. Så att jag ska vara lite, försöka få det här att bli jämnt fördelat liksom. Rullar vi in den lite sådär tjusigt så att det blir jämnt sådär. Det får duga. Okej, då ska vi smälta choklad för att rulla i den där sen då. Och då har jag förberett lite vatten i botten på den här. Vi drar igång plattan här, ner till höger. Den. Vi inte ha fullt så mycket vatten, det kan jag nästan ha. Bara så lite som möjligt. Ja, sluta pip. Och i den här kastrullen lägger vi då lite choklad. Den är inte ens på, eller vad är frågan om? Jag vill ha en viss värme i vattnet. Ingenting som lyser, ingenting som säger att den är på. Men tydligen är den det. Lyser inte någonstans. Får jag ändå lite lust att bara sätta i sig den här direkt liksom. Men vi ska vänta. Jag har faktiskt gjort 2 stycken. Jag har en till förberedd här också. Så att det finns 2 stycken. Jag ska bara, två fina små korvar. Marsipan. Ja, men det är inte något varmare. Det händer ju ingenting. Den är inte på. Ja, de andra gick in. De är ju upptagna. Jag ska inte störa dem. Men jag får kolla. Precis, ja, vi kollar det.
Sämsta manualen också. Ja. Använd touchkontrollen för att manövrera produkten. Indikera display. Touchkontroll. Time display. Öka. Värdelöst. Jag får gå och störa någon. Det går inte. Vi ska äta nu. Ja. Du har inte hämtat en kastrull där nere hemma? Maud hämtar den där nere, men den där tar jag härifrån. Det borde vara en sån induktionsanpassad. Ja. Nu kommer Emma här till undsättning och så ska vi se om hon kan hjälpa mig. Vad hände? Vad gjorde du? Så här. Du ser jag här. Va? Men vad gjorde du? Vad sjukt. Men den här kanske inte funkar för det här... Det var det värsta jag varit med om. Det finns, det finns ju på film i alla fall att jag gjorde exakt samma sak, men det funkar inte. Den här är konstig. Ja, då är vi tillbaka här. Det här är helt sjukt. Nu bara går den igång. Ja, det funkar den här plötsligt. Sätter den på 9. Har lite vatten här i då. Som vi kokar upp samtidigt som vi lägger i lite choklad. Den här kastrullen här. Så. Kan jag nästan lika gärna ta allting. Det känns som att det kommer gå åt, och går det inte åt så är det ganska enkelt att käka upp det. Förlåt. Så, för att stå och värma lite här ett tag. Under tiden så kan vi kanske testa lite bara, man kan jämna till lite änden där kanske är bra. För att få den lite snygg. Wow. Sked tycker jag. Maxa den lite. Vänta lite till. Nu ligger chokladen där och gottar sig. Så här mycket har det smält hittills. Koka där under. Oj, det var så himligt. Ja, det där blir alldeles utmärkt alltså. Det kommer som sagt vara väldigt mycket varm ånga här. Aj. Jag får ta och spola av mig lite här. Spola kallvatten en liten stund. Det bränner till rejält här. Inte skönt. Jag ska sänka den lite också. Det behöver inte koka hela tiden. Det räcker med att det är varmt, tillräckligt varmt så att det smälter lite.
Olycksfall i arbetet. Gå runt lite här, för det kommer ju upp värme precis på sidan där, märker man. Nu är ju chokladen nästan smält. Så härligt med choklad, det känns så naturligt, alltså det är så genialiskt med choklad. Det är liksom... Jag tycker det är svårslaget, choklad är liksom, det slår allt på mig. Om jag fick välja ett godis liksom, så är det någonting med choklad. Helt klart. Nu tar vi sån här korv. Eller marsipanbröd, nagelmassebröd. Som vi också kallar det, lägger i. Rullar runt lite. Låter den bada ordentligt, det brukar jag försöka. Då vill man inte ha... den blir nästan bra. Så, släpp ut den här lite. Och lägga där. Så kan man liksom ta, jag brukar alltid gärna ta lite extra så här och droppa på så att man verkligen täcker in den ordentligt liksom. Det ska ju verkligen drypa av choklad, alltså det är gott. Så. Det blir lite choklad kvar här som man kan göra vad man vill med. Så där, nu ska de där ligga så där och stelna liksom. Jag tänker att vi lägger in dem i kylen så det går lite fortare. Det man också kan göra som jag tycker är fantastiskt gott, det är ju egentligen då att man, om man har tillgång till det, att man liksom droppar i lite rom i mandelmassan innan man paketerar in nougaten. Då får man en riktigt skön liten touch. Rom eller kanske lite med whisky kan man ha i mandelmassan. Bra, vi lägger in de här i kylen så låter vi dem stelna. Vi har ju lite smält choklad kvar här. Och lite nougat också. Så jag tänker att vi kan lika gärna bara experimentera lite själva här. Jag kanske lämnar lite nougat här, så det kan inte vara kul att småäta på sen. Jag tar en del av den här nougaten, så kan vi bara släppa ner den här. Liksom göra en liten... Jag vet inte, men... Hitta på någonting här. Smälta ner lite nougat tillsammans med chokladen så där. Och sen så hittar jag den här lådan med juleskum, skumtomtar. Jag tänker att man kanske kan doppa skumtomtar i den här chokladen. Kanske kan bli riktigt nice. Som är som gott och choklad här. Man kan lägga på det smart kanske. Så här kan man ju experimentera lite när man har lite grejer kvar. Det bara råkade ligga en massa tomtar i en skål eller i en burk och sen hade jag choklad kvar här. Då tänker jag att då kan man lika gärna använda det. Jag vet inte alls om det här blir lyckat, men jag tänker att på något sätt så tycker jag att det här skumgodiset blandat med choklad och jag ändå borde funka ganska bra. Så vi får se. Nu är de bara halvdoppade. Man skulle även kunna göra några som är helt intäkta. Jag släpper ner några helt här. Så kan vi se lite om det. Så
kan vara lyckat. Det är fantastiskt läckert att, att det är nougat i chokladen också. Jag känner lukten att det luktar alldeles fantastiskt. Jag tror att det är en riktig... Riktigt bra. Mm. Mm. Riktigt bra kombination. Nougat, choklad och sen så jultomteskum. Det tar ett par till. Jag har fortfarande choklad kvar här. Jag vet inte hur jag ska göra med all choklad. Finns det någon mer man kan tuppa kanske? Hade jag haft russin så hade jag gjort det givetvis. Men det hittade jag inga. Ja. Men vi kanske ska vara nöjda sådär. Nu återstår ju bara att slicka skålen. Ja, in med dem i kylen också. Sen är det dags att städa. Faktum är att det smakar lite tomteskum nu om chokladen för att de har legat i här. Jag kan bara säga att det smakar fantastiskt. Jag tror att den kombinationen är alldeles, alldeles ypperlig. Mm. Oh. Nu är man bra mätt. På återkännande.